Three quarters, 1:29-2. Around the clubhouse turn the final time. Incredible DJ on the inside. Rev Dudon in between horses, second. Your Worst Nightmare on the rail, third. Shalom alongside, fourth. Abdicator Free Wide on the outside, fifth. Scenic Regal on the rail, sixth. Florida Jewel, seventh. Peace Corps still eighth. Down the backstretch, Incredible DJ on the inside, Rev Dudon on the outside, head-to-head, nose-to-nose for the lead. That's Florida Jewel, the far outside third, Peace Corps flying on the outside fourth. The mile in 159 flat. Around the far turn, Rev Dudon gets the lead by a neck. Florida Jewel alongside second. Peace Corps the far outside third. Incredible DJ dropping back fourth. Shalom fifth. They approach the Heather's Ranch. Rev Dudon on the inside still has the lead. Florida Jewel alongside second. Peace Corps the far outside. Through the stretch, Rev Dudon with Florida Jewel and Peace Corps. Rev Dudon and Peace Corps. Rev Dudon, Peace Corps coming on to win it all. Det såg ju hemskt ut i början. Ja, det tycker jag också att det gjorde. Men det visste vi från början. När kände du att det började vända? Ja, 400 kvar. När jag kom ner i ryggen Florida Joel så tyckte jag att det fanns viss möjlighet att kunna vinna. Nu är alltså Peace Corps världens bästa travhäst. Är du världens bästa kusk? Nej, det tror jag inte att jag är. Det finns säkert de som är bättre, men... Jag har ju lyckats rätt hyggligt i alla fall och som sagt, jag har ju väldigt, väldigt bra hästar. Hon vann igen denna otroliga, outgrundliga, svårhanterliga häst. På 2 minuter och 28 sekunder är en lång dag av spänning över för två människor och en häst. Och väntan, det är morgon i stallet och Peace Corps vill ut. Lena är där förstås, Peace Corps skötare. Deras temperament kompletterar varandra. Lena är lugn och öppen. Pisan, som hon kärleksfullt kallas, är lynnig och förnäm. Och hon avskyr män. Hon tycker de är mest i vägen, va? Hon skriker och slår på när det är i löp och såna grejer, så det går ju inte. Men Stig H tolererar hon tydligen? Nej. Nej? Nej, jag tycker inte om han. Han har ju skrik och ja, han kör ju när det löp då. Så när han sätter sig, när han kommer då är det ju allvar. Och det är ju inte så himla kul då. Det är roligt att leka. Öronen bak och en högst motvillig puss. Pisan hälsar på sin kusk. Det är några timmar kvar till loppet och Peace Corps måste byta skor. Lena har redan tagit hand om bakhovarna. När Stig gör det sparkar hästen. Det är varmt i stallet. Tävlingsnerverna börjar kännas. Men Pisan är lugn ännu så länge. Den nya miljön skrämmer henne inte. Hon har ju faktiskt kommit hem. Det var i USA hon föddes för 5 år sedan. Hon har sprungit på halvmilbanor förut. Och Lena är ju med. De känner på banan. Nästan bara svängar. Och Peace Corps har spår 8. Den sämsta positionen. Blodprov. Lena håller för ögonen på Peace Corps. Nu börjar det bli allvar. Thank you very much. Lena? Ja. Nu är det alltså 40 minuter kvar. Hur känns det för dig? Gräsligt. Varför det? Varför? Man är nog jävligt nervös om man får säga så. Peace Corps the far outside. Through the stretch, Rev Dudon with Florida Jewel and Peace Corps. Rev Dudon and Peace Corps. Rev Dudon, Peace Corps coming on to win it all. Till vänster står Björn Pettersson, Peace Corps ägare. Han har just vunnit nästan 1,5 miljoner. Men lite längre ner på banan, långt från blixtarna, tar Lena ut sin del av segern. Du har sånt där pokerface. Man ser liksom inte på dig vad du egentligen känner. Jag förmodar att du är glad. Jag är naturligtvis oerhört glad. Och det är jag nästan alltid när jag vinner. Speciellt stora lopp självfallet. Men jag är av naturen ingen... clown och ingen som kan göra mig till att spela något annat än jag är, så att därför jag är som jag är även i de här situationerna.